Backa, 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 backa. Stopp, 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 stopp. Titta nu. Framåt, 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 för fan. Nej, det är framåt, för fan. Bakåt. Ditåt, vänster, vänster. Ser du, titta här. Och så ska jag titta på Jukkasjärvi kyrka, ja, som ligger bakom mig. Jag ligger bakom dig, men du kan ju vri på huvudet. Det är väl, sitter väl inte fast? Jag kan inte. Jag har så mycket kläder på mig. Ja, ro då för fan. Nej, nej, till... Men snälla älskling, för helvete, ser du inte att det är dit då? Ja, det är bra. Ta det lugnt, ta det lugnt, ta det lugnt, ta det lugnt. Stopp, stopp, stopp. Stanna, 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 stanna upp, stanna upp, stanna upp. Backa lite, backa lite, backa lite. Inga ryck. Lugna, lugna, lugna. Ta på vänster åran nu för fan, annars är vi snart på land. Sätt dig i båten. Vänta. Nej, jävla gubbe, kan du inte vara still i båten? Men för att du, för fan, du bänglar ju så att den far in i motorn.